När man säger ordet trauma tänker många i första hand på stora skadehändelser eller katastrofscenarion som det ofta kallas. Madrid 2004, Paris 2015, Boston 2013 och inte minst Stockholm 2017. Men det är inte det här som är det vanligaste, och i denna kurs kommer vi att ta upp det mest basala inom trauma som vi behöver för att klara av en vanlig dag på en akutmottagning någonstans i Sverige. Mycket av den kunskap vi idag har inom trauma kommer från krig, bland annat Afghanistan och Irak, där vi fått möjligheten till vetenskapliga studier inom trauma. Av unga som dör så är det hela 65% som är orsakade av trauma, och där är hälften trafikolyckor. Detta kan man sedan jämföra med tvåan cancer på 10%. Den här kursen ska inte handla så mycket om stukade fötter, utan framförallt om stora trauma eller multitrauma där man ser skador på flera olika organ på kroppen samtidigt. Det som vi på akutrummet oftast kommer in som ett traumalarm eller någonting sånt. Här har vi lite statistik från SUS. Pausa om ni vill läsa noggrant. Ja, det finns en stor variation på de skadorna. Vi börjar med orange plupp, alltså sport och fritid. Det är mycket vanligt. Folk hoppar eller faller från höjder, till exempel balkonger eller stegar. Man faller ner i vatten, och drunkning är till exempel en vanlig orsak till sportrelaterade dödsfall. Sen har vi såklart motocross. Och om man är mer intresserad av den havredrivna varianten så har vi hästen. Tyvärr ser vi väldigt många olyckor med hästar. Och de kan vara ganska allvarliga. Så i min erfarenhet är de ofta värre än motocrossolyckorna. Sen har vi generella trafikolyckorna. Trots allt den största enskilda faktorn till större traumatiska skador. Nollvisionen känner vi alla till. Målet är att ingen ska dö i trafiken. Och år 2019 dog endast 223 personer. Vilket alltså är det lägsta sedan mätningarna startade 1935. Värst var det på 60-talet, cirka 1300 döda. Sverige och Storbritannien är bäst i Europa, och sämst i Europa är troligtvis Ryssland. Balkan ligger också i topp, och vi har till exempel Bosnien med 600 fall per år. Och då har de bara en population på ungefär 3,5 miljoner. Så att i snitt blir det väl mellan 7-9 gånger fler per capita som dör i trafiken där än Sverige. Som vi alla vet är det framförallt män som orsakar de flesta trafikolyckor. De kör för snabbt, för vårdslöst och överskattar sin förmåga. De värsta trafikolyckorna ser vi såklart bland oskyddade trafikanter som gångar och cyklister. De flesta olyckor sker här vid övergångsställen och cykelöverfarter. Och sen har vi gamla och trauma. Äldre har en förmåga som att ådra sig stora skador vid relativt lite trauma. Fall, alltså ofta i samma plan, är den vanligaste orsaken till olycksrelaterade dödsfall hos äldre. Ja, de skadar nacke, höft, bäcken, inre blödningar. De står ju dessutom ofta på blodförtunnande. Det klarar också skadorna sämre. Exempelvis revbensfrakturer ger dålig andning, smärta och pneumonier. Och immobiliseringar orsakar lungembolierna och även de pneumonier. Och de är svåra att smärtlindra eftersom de blir snurriga och ramlar om man sätter in stora mängder morfinpreparat. Som ett exempel kan vi ta en 20-åring som kör i sin bil i 70 km i timme, har bälte och krockkudde mot en 90-åring med Parkinson som ramlar i en trappa. Här skulle jag säga att det är större chans att 90-åringen har allvarliga skador än 20-åringen. Men riktigt våld då? Ser man inte det? Ja, det som så kallas interpersonellt våld är inte den stora bulken. Det är enbart ett par procent, kanske 2%. Lite högre i Malmö och Stockholm när man tittar på traumalarm just. Men du kommer inte att träffa på särskilt mycket utav det. Det är mycket större sannolikhet att du träffar en 90-åring som har snubblat och fallit på sitt boende. Så om det då riktigt våld bara är några enstaka procent, så kan vi däremot säga att självmord är en större del. 20-25% av alla traumatiska dödsfall. Då är hängning i topp och sen förgiftning och hoppning och skjutning. Var tionde dödsfall i trafiken dessutom är troligtvis ett suicid.
Eftersom de flesta traumatiska skador uppstår på grund av motorfordon och cyklar och fall och hästar och sånt, så måste vi kort diskutera kinematik. Snabba inbromsningar, decelerationer, retardationer frigör stora mängder rörelseenergi. Och det beror på att rörelseenergin är lika med massa gånger hastigheten upphöjt till 2. Vad innebär det då? Jo, rörelseenergin är visserligen beroende av hur tungt något är, men den ökar inte linjärt i förhållande till hastigheten, utan exponentiellt. Det vanligaste exemplet är väl när man tar körkort och man får reda på att stoppsträckan fyrdubblas när du dubblar hastigheten. Vid snabb deceleration omsätts då denna rörelseenergi och tråkigheter uppstår. Vad lär vi oss av det? Jo, det innebär till exempel att om en oskyddad trafikant blir påkörd i 30 km i timmen har hen ungefär 10% risk att dö. Blir personen påkörd i 50 km i timmen, vilket motsvarar ett fall från tredje våningen i ett höghus, så har den cirka 50% risk att dö. Och blir du påkörd i 70 km i timmen, vilket motsvarar ett fall från sjätte våningen, ja, då är det nästan ingen som överlever. Det innebär också att vi till viss del kan förutse hur stor risken är för en allvarlig skada genom den information vi kan få från olycksplatsen. Här har vi då kliniska ledtrådar som hastigheten, hur bilen såg ut och om man blev utslängd, bälten, krockkuddar, allting sådant. Finns det bilder så är det naturligtvis jättebra. Här förväntar jag mig alltså större personskador än här. Och den här patienten kommer jag i större utsträckning att lägga in för observation eller göra trauma-CT på. Medan denna patient kanske kan skickas hem från akutrummet. Någon kinematik. Låt oss istället tala om vad vi kan göra för att folk inte ska dö. Jo, om man tittar på de som dör vid större olyckor ser man en tydlig indelning som ser ungefär så här ut. Alltså 50% dör direkt på plats, då är det aorta, rupturer, höga nackskador, skallskador, brain apnea, ofri luftväg. Cirka 30% dör under de första timmarna och sedan finns det ytterligare en grupp som dör senare i sepsis eller multiorgansvikt. För de första 50% gäller det förebyggande arbete, alltså prevention. Hjälm och skyddskläder har gjort jättemycket för motorcyklister och ryttare, men nacken är fortfarande svår att skydda. Och här kommer lite hjälmreklam. Oh, yeah. Here's you go. Press, are you good? I love helmets. I love helmets. Sen har vi 2+1-vägarna. Alltså vi säkrade vägar har gjort väldigt stor skillnad. Och en stor förklaring till varför Sverige ligger så bra till i statistiken. Detta i kombination med bra bilar gör att vi förvånansvärt ofta ser personer som stiger ut ur bilvrak helt oskadda. Och nu kommer en obehaglig film med en frontalkrock så ni får blunda om ni inte vill se. Det är Sean Dillon. Och så här fungerar mitträcket. Och bilarna har blivit säkrare. Och nu får vi se en kollision mellan en gammal och en modern bil. And even a seatbelt. As a result, injuries to the neck, chest and both legs would be likely. Consequently, the Bel Air receives a poor rating across the board. On the other hand, the modern Malibu provides good protection, with the dummy movement being well controlled. Measures indicate a low risk to most body regions, though a foot injury would. Men vad kan jag göra då? Ja, 50% dör direkt och där har jag inte sjukvården så mycket att bidra med. Men sen har vi den andra pucken. Och här kommer du in. Med enkla handgrepp som alla kan lära sig kan du göra stor skillnad bland de patienter som riskerar att dö inom de första timmarna efter olyckan.